Vi ser också att nästa hit, nummer 2, är på igång. Där ser vi på banan nummer 0, Ture Sen från Strängnäs, går 1, Axel Gustafsson från Lidia. Och 2, Gustav Halken från SSL 4, med 3, Elias Martinsson från Strängnäs. Och 4, Viktor Dahlberg från Skåvägen, och 5, Anna Eriksson från Skåvägen. Och 6, Marcus Olsson från Järnbo. Maxi Alonso från Aue, och 8, Emil Johansson från Södra Lundinja, och en tillräckligt hårt, så får vi på bekant tid från våra funktionärer. Där vill jag tänka